Jag blev för mört. Ja, den sitter ju kvar. Han mossade lite, men... Jo, men fastän du vurpar mig nu. Fastän du vurpar. Ja. Ja. Gå förbi den igen och spänn. Det var ett fel dojo för det här också. Den här rör sig för mycket. Vad gör det? Den är för mycket helt enkelt. Ja. Man blir stelad som har det.